Ja, Välkomna och god morgon ska vi säga till denna aktiedag med Aktiespararna i Lund den 9 oktober 2023. Jag heter Gunnar Vrede och jag, till vardags är jag chefredaktör för en nyhetssajt som heter Rapidus som är baserad i Malmö. Vi bevakar näringslivet i Skåne kan man säga. Nu ska jag direkt lämna över till dagens första gäst och det är Ulf Hanelius från Diamyd Medical. Välkommen! Tack så mycket. Och välkomna, alla. Eh, fantastiskt att vara först ut. Alltid bästa tillfälle. Eh, och idag ska jag berätta kort om nåt som vi såklart i bolaget känner att det är extremt spännande, men jag tror att det, det som händer inom eh, life science-branschen och läkemedelsutveckling och inom typ 1-diabetes, det är mycket på gång nu. och verkar mot, Inte motvindar, medvinda faktiskt, nu. Och det som vi håller på med är precisionsmedicin, vilket är faktiskt är inom hela fältet. Så jag ska berätta lite mer om det, men först om, kort om Bolaget, bakgrunden till den sjukdomen som vi håller på med, autoimmun sjukdom, eller typ 1-diabetes som de flesta känner till. Kort om vår teknologi, men mera kring liksom, vad som händer inom fältet, den kommersiella potentialen. Vi vet att vi är igång nu i fas 3, det vill säga förhoppningsvis sista etappen innan, innan marknad. Och sen som, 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 som nämndes här i början så har vi också en emission som vi har annonserat som ska rulla igång alldeles snart. Så kommer jag att berätta lite kort om den också, så går vi till frågor. Men vi är då Medical. Det, det är ett bolag som grundades nu faktiskt i början av 90-talet, så det har varit en lång resa. Och, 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 och orsaken till hela bolaget, eller syftet bakom bolaget, är, var när vår, vår, vår grundare och idag ordförande i, i bolaget, när hans yngsta dotter fick typ 1-diabetes. Och då grundade han Diamyd Medical med syftet att bota sjukdomen. Och han lyckades faktiskt licensiera teknologin bakom det som är nu den aktiva komponenten till vårt läkemedel från ett antal amerikanska universitet som sen uh, hade en, uh, inom patentdomstolen i USA liksom stred om vem som var först på att skicka in själva patentansökan på det här. Och då var det UCLA som vann till slut och sen satt då vårt bolag på de exklusiva rättigheterna Vad kom det här. Och en intressant uh, sak, vilket är viktigt är rent kommersiellt, är att på grund av den patentdomstolsförfarandet som pågick då på 90-talet så förlängde amerikanska patentverket rättigheterna för själva substansen ända till 2032. Så vi sitter på substansrättigheter på det här ända som gäller till 2032, trots att själva upptäckten och patenten skickades in i början av 90-talet. Så det är ganska speciellt. Sen har vi en hel massa andra patent också som, som, som täcker in det här, men, men det är viktigt. Kort om sjukdomen då. Automundiabetes är Mer än 10 av alla diabetiker i världen har en autoimmun form av diabetes. Den vanligaste formen är typ 2-diabetes som inte är autoimmun. Då är det kroppen käll som inte är känsligt för insulin, så man behöver spruta in mer och mer insulin i kroppen för att kroppen ska reagera på det. Och sen bränns oftast också insulinproducerande cellerna ut, de orkar inte med. Liksom. Och så, så småningom så försvinner insulinproduktionen också i många typ 2-diabetiker stor del av det kan hanteras med rätt kost, och om du rör på det så kan du förhindra faktiskt typ 2-diabetes till stor del. Men typ 1-diabetes och det som kallas LADA är då autoimmunt, där går kroppens immunsystem till attack mot kroppens insulinproducerande celler, en av till stor del okänd anledning, och förstör insulinproduktionen i kroppen. och sen blir man i något skede när man har ungefär 20 kvar av insulinproduktionen i kroppen så då klarar inte kroppen av det längre att hantera blodsockrarna. Du får mycket symptom och besvär, går till läkaren och då får du diagnosen typ 1-diabetes och sätts på extern insulin. Alltså att du måste injicera insulin på ett eller annat sätt för resten av ditt liv och hantera liksom blodsockrarna själva då, med hjälpmedel och sånt för resten av livet. Och det är inget bot. Då. Insulin kom för 100 år sedan ungefär i dag. Om man har blivit ganska bra på insulin och olika hjälpmedel, men det, det är ju en livslång behandling och för mycket insulin är dödligt, Så då, då stört dyker ju blodsockret och hjärnan svälter på energi om man inte snabbt korrigerar det. Och om du också ligger för högt i blodsocker för länge eller för en kort tid riktigt högt är det också en livshotande uh, situation och sen ofta som du ligger lång, långsiktigt lite för högt i blodsocker så börjar kroppens olika celler ta stryk och det kan leda till cirkulationsproblem och, och, och nervproblem som leder till både amputationer och, och, och hjärt och kärlsjukdomar och möjligt blindhet och liknande. Så det finns i dag till exempel så finns registerstudier som visar från Sverige att om man har fått typ 1-diabetes innan ungefär så års ålder så har du 10–15 års kortare livstid. Och det är ju på grund av de här komplikationerna som, som sjukdomen leder till. Så det finns ett stort behov av att kunna utveckla terapier, sjukdomsmodifierande terapier för den här sjukdomen, Någonting som bromsar in och i bästa fall då helt avstannar sjukdomen, och sen även kunna gå några steg tidigare vad man kan förhindra att du insjuknar i sjukdomen. Och här visar, det här visar lite på vilka vad det kostar samhället. I USA endast så kostar sjukdom ungefär 20 miljarder dollar varje år. Och om du extrapolerar till global nivå så blir det närmare 100 miljarder dollar kostar sjukdomen varje år samhälle på grund av alla komplikationer och att man blir inlagd på sjukhus. Och om man skulle då utveckla sjukdomsmodifierande läkemedel så skulle det ha flera miljarder dollars påverkan egentligen positiv påverkan, inverkan varje år. Och det är det vi jobbar med. Och nu är det faktiskt medvind inom fältet inom typ 1. Det är ganska länge var det kan man säga ganska tomt. De som har följt oss vet att vi var i fas 3, det vill säga sista kliniska etappen innan potentiellt då marknadsgodkännande för... Det blir ungefär 12 år sedan nu. Och då hade vi partnerskap med Johnson Johnson. Den fastarean misslyckades, vi uppnådde inte primära effektmåttet. Så var det ett, två andra fastareor på gång samtidigt. Ett, ett bolag var med, i Lilliet, ett annat var med, Glaxås Miss Klein, och de misslyckades också. Så då gick luften ur fältet ganska ordentligt. Liksom det, var alla, det var extremt stora förhoppningar då att nu kommer någonting att funka. Men ingenting fungerade då, luften gick ur, alla, nästan alla ändra riktning mot immunonkologi. Eh, vi stannade kvar. Eh, nu är vi tillbaka i fas 3. Och nu är det faktiskt medvinden om fältet. För att den första ni ser här på den här listan, eh, Prevention Bio, som blev uppköpt av Sanofi, de licensierar från ett annat bolag som heter MacroGenics, deras läkemedel som MacroGenics hade satt på hyllan. Och det var ett av dem som misslyckades i fas 3 då för ungefär 12 år sedan. Men de licensierade och fortsatte starta upp en fast trea. Ja. Och parallellt med den fast 3 pågick det en liten studie som sen råkade få positiva resultat och de fick till slut godkänt av FDA på det att kunna fördröja tiden till typ 1-diabetes. Och de blev sen uppköpta av Sonofi i tidigare i år för 3 miljarder dollar. Så det visar bara att om man, om man orkar hålla på, om du det finns, det finns, har kommit så långt som fast tre så finns det troligen någonting där man ska inte ge upp. Och, samma gäller för oss. Vi tror att vi nu vet varför vi misslyckades i fas 3 och varför vi kommer att lyckas den här gången. Och det ska jag berätta lite om mera. Men så har det hänt annat också i år. FDA har godkänt den första någonsin en cellterapi inom typ 1-diabetes. Vertex Pharmaceuticals som är ett större amerikanskt de har både gjort uppköp och licensaffärer inom området. Och sen ser ni också Eli Lilly och Novo Nordisk har gjort olika affärer inom området. Så nu plötsligt börjar det hända för att när ett bolag har sett liksom den här kommersiella potentialen, FDA har godkänt någonting plötsligt försvinner mycket av den risk som har funnits tidigare. Innan hade ingenting godkänts av en myndighet. Inga big pharma hade varit inne, inne i området på 10-12 år. Nu har både myndigheterna börjat godkänna och big pharma har gått in igen och det tar ju bort risken, stora del av risken för biotechbolag som oss, när vi ofta får frågan om att vad Kommer faktiskt myndigheterna att godkänna någonting? Och finns det en kommersiell potential här? Och nu har en stor del av de frågorna besvarats. Och då är vi ett av faktiskt idag två bolag som är fast fas 3. Så det finns inga, inga andra bolag som har kommit så långt som vi. Och vi är världsledande med vår teknologi. Nu säger jag att ni inte... Jag vet inte vad ni såg nyss. Bara, för jag ser annat på min skärm vad ni så Var det helt tunt på skärmen nyss? Ja, precis. Ja, det var ju konstigt. Det här. <laughs> vad bra. Eh, vad är vår teknologi då? Det är den antigen specifika immunoterapin, diamyd. Uh, och i, I korthet, den aktiva komponenten är ett protein som finns i kroppen som immunsystemet inom autoimmundiabetes känner igen som något främmande att gå till attack mot. vad Vi vill göra är att programmera om immunsystemet så att vi visar upp samma protein men på ett sånt sätt att immunsystemet fattar att det här är ingenting jag ska attackera och på det sättet slutar den autoimmuna sjukdomen och vi vill behålla så mycket av den egna insulinproduktionen som finns kvar då hos patienten som möjligt. Och vad vi, den stora skillnaden för oss nu jämfört med vår tidigare fas trea som var då för 12 år sedan är att vi vet, vi kan nu identifiera de individerna som har en hög sannolikhet att svara på vår behandling. Det, vill säga det, det handlar om deras genetik, med rätt genetisk profil vet vi baserat på analyser på fler än 600 individer som har varit med i våra studier att då har du en hög sannolikhet att, att svara. Och det är ungefär Upp till 40 av alla typ 1-diabetiker har rätt genetik. 60 har fel. Och de vet vi verkar inte få en effekt, men de här 40 procenten har en hög sannolikhet att få effekt. Så i vår FAST trea väljer vi ut endast de med rätt genetik och endast tar in dem i vår studie nu. Det är den riktigt stora skillnaden till förra FAST rean. var Hälften hade fel, halv, hälften hade rätt genetik, men snittet blev inte tillräckligt bra för att uppnå signifikans. Men nu väljer vi bort då alla de som inte svarar på behandlingen. Och syftet är då att behandla den autoimmuna sjukdomen så att man slutar förstöra insulinproduktionen. Och det här kommer att leda till att du får bättre, bättre kunna hantera dina blodsocker på ett bättre sätt och förhindra de både lång och kortsiktiga komplikationerna av sjukdomen. Och det långsiktiga syftet är att det här också ska kunna börja leda mot ett bot, botemedel för sjukdomen. Och det här är då precisionsmedicin vilket är ju ett av de största grejerna som sker nu inom läkemedelsutveckling är att man ska veta vem man ska behandla och inte behandla så att inte traditionella läkemedel brukar upp till 20 kanske får effekt. 80 får bara bieffekter, de ingen effekt och det är inte hållbart i längden. Utan det här är det som har varit framgångsreceptet bland annat inom de nyaste onkologibehandlingarna. Vad man vet vem man ska behandla och inte behandla. Och nu är vi då först ut inom typ 1-diabetes att göra det här. Och vi har gjort stora framgång, framsteg då på, inom det här precisionsmedicin för typ 1-diabetes. Här ser ni en lista på mycket av de viktigaste eh, publikationerna som vi har släppt som, som, som stöder upp då vår, vår hypotes kring precisionsmedicin. Och i enkelhet, som jag redan sa, handlar det om att välja ut rätt individ. Om du har rätt HLA-typ, eh, det som kallas 3DQ2, då har du hög sannolikhet att få effekt, Om du inte har det så får du troligen ingen effekt. Och det är de som, då, som får effekt som vi väljer ut för att 3. HLA finns i centrum av allt när man behandlar med ett antigen. Det är en, en receptor som binder till antigen och ves, visar upp det till de här T-cellerna. Så då, då, då finns det en, är ganska logiskt. Om du behandlar med ett antigen ska du veta vilken receptor patienten ska ha för att binda på rätt sätt och få i rätt effekt också. Så det finns en tydlig vetenskaplig rational bakom det. Lite kort om vårt läkemedel, fördelarna. Dels har vi en extremt bra säkerhetsprofil. I princip inga allvarliga säkerhetsproblem någonsin. Och vi har gjort studier Men med fler än 1500 patienter och ungefär 1000 av dem har fått aktiv substans och aldrig några allvarliga bieffekter av det här. Vi ser tydlig effekt då baserat på stora både retrospektiva analyser från tidigare kliniska studier och prospektivt i, i studier eh, som stödjer upp då att med rätt genetik får du effekt. den enkel behandlingen är endast tre stycken injektioner en, en månad emellan. That's it. det är liksom ingen kronisk behandling. som Du håller på med det här är det faktiskt att du håller ger behandlingen, programmerar om i, immunsystemet och sen har hela kurvan för sjukdomen har förändrats på efter det. Och precisionsmedicin det är inte bara det att det är bättre för patienten, det är även bättre för betalarna. De som ska betala för läkemedlet vet att vi behandlar endast de som får effekt. Vi behandlar inte i onödan. Så vi kommer att kunna motivera vårt pris på läkemedel också mycket bättre än traditionella läkemedel som en stor del av patienterna oftast inte får någon effekt och det är enkelt att hitta de här patienterna. Vi behöver inte hitta på några egna analyser för att hitta dem, utan det här är test som har funnits i årtionden. Inom transplantationsfältet så brukar man matcha HLA mot varandra för att hitta. När en organdonator ska donera organ så måste man se till att man matchar på HLA också. Så det är exakt samma test vi använder. Och då är fast i igång, den är igång i åtta europeiska länder och vi har just startat upp i USA också, vilket är en jättestor grej, det är den viktigaste marknaden i världen, upp till 80 av alla. allt du tjänar kommer att finnas i USA på grund av den prissättningen, och såklart det är ett jättestort land. Och viktigt också, vi har ju ett partnerskap med GRF, som är USAs största patientorganisation inom typ 1-diabetes, och världens största finansiär av typ 1-diabetesforskning. Så de gjorde ett partnerskap med oss i april i år, och det är jätteviktigt att ha en så stor patientorganisation på vår sida. Både för patientrekrytering men också när vi ska närma oss då marknad och myndighetsdiskussionerna inför marknad. Marknaden är stor, såklart, I världen finns det över en halv, halv miljon eh, som insjuknar varje år i typ 1. 130 000 av de i USA och Europa som är de viktigaste marknaderna för oss i början av de ungefär 50 000 har rätt genetik och det översätts till en adresserbar marknad på över 2 miljarder dollar givet den prissättning som vi förväntar oss baserat på både det som finns nu godkänt inom marknaden men också egna hälsoekonomiska analyser. Vår pipeline kort, fas tre är en viktig. Så har vi Precise som är en mindre studie som ska starta upp i friska barn som har riskat att insjukna i typ 1-diabetes, det vill säga att kunna preventivt behandla diagnos B. En boosterstudie. studie var några patienter som har varit med tidigare i studier, nu får en fjärde eller en femte injektion för att se om vi kan förlänga effekten av läkemedlet. Så har vi också ganska nyligen fått resultat av en publikation kring Gardin-Lada som är den här andra typ 1-liknande sjukdomar som kommer i äldre ålder, har vi också haft mycket positiva resultat. Och vi har faktiskt ett till läkemedelskandidat i bolaget också som vi ännu inväntar mer resultat kring, men där vi äger rättigheterna och också tillverkningen kring det. Den här sliden visar också, och nästa slide visar på breddningsmöjligheterna, hur vi kan bredda oss med vårt läkemedel, både inom... Typ 1 nydiagnostiserad, men vi går in då preventivt till de som har hög risk. Sen LADA som är en jättestor population, 10 av alla typ 2-diabetiker har egentligen LADA, som är autoimmunt. Och sen med boosters och kombinationer så tror vi att vi kommer att kunna bredda oss ännu ytterligare. Och det här är mycket information, här, men det visar egentligen samma sak. Dels att allt kring den här breddningen egentligen pågår redan. Både fast ren då i nydiagnosticeringen men att, det här att behandla preventiv, behandla LADA och att kolla på boosters och liknande, allt sånt här pågår redan. Och nu har vi även nu som vi har en emission som vi annonserar. Vi kommer att börja utvärdera möjligheten att bredda oss mot ett annat antigen som skulle potentiellt kunna ta hand om 60 procenten som inte har vår genetik utan har en annan genetik som vi har då patentansökningar på som borde täcka in den gruppen. Som är helt i linje med bolagets syfte att inte bota 40 av typ 1 utan vi vill ju hantera 100 av sjukdomen. Min, jag märker att Gunnar vill börja ställa frågor här. Eh, vi bygger upp också upp en, en, en tillverkningsfacilitet i Umeå, som då första syftet är att tillverka den aktiva komponenten till vårt läkemedel. Men det kommer ju också att ge oss möjlighet att tillverka andra läkemedel, ända för internt eller externt bruk. Så det är ju ett stort värde i bolaget det också. Lite kort här om vår styrelse. Ska jag säga, viktigt. Vi har ju en, tre stycken från USA också i vår styrelse och det är ju medvetet för att det är den största och viktigaste marknaden i, inom det här. Så det är viktigt att kunna ha, ha den närvaron i USA och bland annat till exempel Kari som är vår senaste tillägg. Hon har jättelång erfarenhet inom USA, kommersiell, eh, kommersiell lansering av läkemedel. Jag måste snabba på här. Det här är oss i ett nötskal. På onsdag kommer vår bok, bokslutsrapport att, att, att ges ut. så Då får ni allra senaste finansiella läget i bolaget. Men vi hade 77 miljoner i av maj och gjorde en 70 miljoners emission också då i början av sommaren. Så vi har över 100 miljoner kronor i kassan och vi har fått lite sådana från här GRF, också, samarbetet. Och här är min sista slide. Givet att vi har annonserat en, en ny emission en på tre nya. Det viktigaste här är att det kan ge, om det ska vara fullt lyckat, både 240 miljoner först i, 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 i nyemissionen plus två stycken optioner som tillsammans också kan ge eh, mer än närmare, det, vad blir här nästa 400 miljoner. Så om allting skulle vara extremt lyckat här skulle det här räcka hela vägen till fas 3-resultat och förbi också, vilket ju skulle vara helt fantastiskt. Och viktigt också, det finns inga garanter med den här remissionen. Det finns några orsaker bakom det. Men kanske vi kan ta det i frågorna så att jag inte bara svarar på allt du vill fråga mig. det <laughs> kan vi göra <laughs> kanske. Tack eh, Jo, jag eh, reflekterar över att ni efter 30 år mm. är framme i fas 3. Det är ändå rätt stort. Precis, vi har andra gången i fast 3. Vi har ju varit i fast 3 tidigare också. Men som sagt, som då misslyckades vi, men vi vet ju varför. Det var, det var som sagt som 50 av de individerna i den fas 3 hade felgenetik. 50 hade rätt. Så, och då snittet tyvärr, blev tyvärr inte tillräckligt bra för att komma över signifikansnivån. Men det är det stora, som vi märkte. Både vi gjort retrospektiv analysa på de tidigare data och prospektivt kunna visa det i en fast 2 b studie att det är rätt genetisk subgrupp. Där funkar det. Eller, man ska inte säga att det funkar innan vi har gjort fast Det är den slutliga konfirmativa studien. Men med hög sannolikhet fungerar det i den. Och det är därför vi tror att sannolikheten för den här fastret att lyckas är hög. Nu riktar ni er till 40 av dem som har sjukdomen. Precis. Och då anser ni att ni har potential att framställa läkemedel som botar Det typ Vad vi ser i våra, På lång sikt det är det vår vision, och det här är nåt som kan leda eller i alla fall vara en komponent av en bot. Vad vi ser är att vi signifikant bromsar in sjukdomen. Vi kan säga att det är ett bromsläkemedel. som man ser vid... om man bara tittar på kurvan av en sjukdom, en placebopatient går nu så här brant och vår kommer gå betydligt mindre brant. Och sen, 15 månader, två år senare ser man att det är stor skillnad mellan hur mycket insulinproduktion finns kvar. Att det är signifikant, går bättre för dem som har fått vår behandling. Så vi kan bromsa in det på gruppnivå, så finns det alltid individuella skillnader. Och sen har vi ju de här boosters som vi tror att vi har i tre patienter som har fått boosters tidigare som börjar till och med öka först insulinproduktion. Så att man kan liksom förlänga och kanske behålla huvudet ovanför vattenytan. Men om man skulle Ta det här och kombinera det med en annan läkemedel som kanske kan få cellerna att väx äh, växa till sig, skulle det kunna i teorin bli ett botemedel, de två komponenterna. All right. och den här fas trean då, med läkemedlet som har samma namn som företaget Diamyd, eh, ni börjar den nu, är det så? Nej, den är Eller, på är gång, gång redan. När är ni klara? Resultaten Nej. förväntas andra halvan av, av 2026. Det vill säga nu är det patientrekrytering på gång och vi förväntar oss att vara fullrekryterade andra halvan nästa år. Någon gång. Och Sen är det två års uppföljning på samtliga patienter enligt myndighetskrav. Ja, jag tänkte det, att det tar väl sin tid att notera hur patienterna reagerar? Precis. Ja. Typ 1 är det ju ganska långa studier, så det är två år som är... Ja. Ja. Hur är det med konkurrensen? Har inte, ni har ju en jätte i Danmark som heter Novo Nordisk som håller på med diabetes, till ja. exempel. Eh, hur många fler är det som håller på med det? Ja, det som jag visade i den här listan var ju då att Sanofi köpte ju upp ett amerikanskt bolag som hade fått godkänt för att kunna fördröja tiden till klinisk diagnos med ungefär två år. Det är en helt annan typ av teknologi, lite mer men Vi inte gör inte alls samma sak. Eh, men Konkurrensen som sagt på biotech-sidan, alltså, de stora bolagen är potentiella licenstagare eller köper upp mindre bolag. Så vi ser dem mer som våra potentiella partners. Men på biotech-sidan finns det som sagt idag ett annat bolag som är i fas 3. Helt annan teknologi än oss. Egentligen nånting som man kan kombinera med oss om man vill. Så vi har ju kommit längst i hela världen med vår teknologi. det kan vi med jättegott samvete säga att vi är världsledande i vad vi gör. Och de stora farmabolagen börjar visa större intresse nu för typ 1-diabetes igen givet att nu har ju Sanofis gått in i fältet och de andra börjar lite nu navigera. Så det, jag ser det bara som positivt. Hur du Klockan går. Jag vill ändå hinna ställa en fråga till. Du berättade innan vi började filma här att ni bygger en tillverkningsfacilitet mm. Vad Var det Umeå? Eller? I, Umeå ja. I Umeå, ja. Där ni ska alltså tillverka um, läkemedlet själva. Och Ni gör fas 3 i, i egen regi. Och det är inte helt vanligt. Det, det vanliga ändå för bolag i er storlek är att man licensierar ut det här till ett större företag. Varför gör ni det här i egen regi? Det som jag säger, vi har ju såklart mycket diskussioner på gång med potentiella partners för att till exempel utlicensiera, eller så kan det vara uppköp och annat på gång. Men det är ju viktigaste för oss är att vi inte bara stampar på stället. Alltså man kan inte bara säga att vi är fast två och bara licensierar vi ut och förväntar oss att alla bara... Man måste ju hela tiden kunna gå vidare om man ska kunna licensiera ut med rätt villkor och till rätt partners. också. Så det är därför vi har tagit beslut att vi kör vidare. Det gjorde vi förra gången också, vi var i fast tre. GNJ kom in ett år innan resultaten kom de in och licensierade globala rättigheterna. Det som Sanofi köpte upp nyligen de de gjorde det också i egen regi och en månad innan FDA godkännande så gjorde Sanofi en optionsaffär med dem och sen blev uppköpet efteråt. Så man vet ju aldrig när en licensaffär händer eller ett uppköp händer. Viktigast viktigaste är att man ska aldrig bara bli och sitta och rulla tummarna och inte göra någonting. Så Det är ju därför vi, vi går vidare. och desto mer vi kan göra, desto större blir Kommer Kommer Diamyda att bli uppköpt innan ni hinner till marknaden? Det kan jag aldrig, Det vet jag inte. Men vi har diskussioner på gång, framförallt är det ju mer licensaffärer, det är ju bekväma med. Men uppköp börjar bli vanligare nu, också på marknaden generellt, så det är ju en möjlighet. Eller så finns det möjlighet att ta det hela vägen själv till marknaden också, gå via försäljningsorganisationer. Du behöver inte bygga upp din egen försäljningsorganisation, det finns färdiga organisationer som du kan använda för att Göra det. Men din styrelse skulle inte eh, avvisa ett, en uppköpspropå rakt av? Det beror på vad det står för siffra där, <laughs> antar jag. <laughs> Ulf, tack så mycket. Ja. Tusen tack. tack.